Ja, jag är förhållsvis nog så väl nökt vid den distan, men alltså jag är väldigt så alltid vi kunde göra picka lite bättre. Ja, men ja, det är okej, det är allt. Jag månar på 5 mål till väl minne än till 23 i Serbia. Ja. Vad gör du analys det? Nu alltid han var betydligt än bättre alltid. Alltså höjn han kom vi. Plus att tar manglar några spelare som där hött här nu så att men jag hade insats var väldigt god. Det avtalet att vi skulle välja Aska Dorska och det alltid att det gör det alltid. Det kämpar ju gott över det tas oss. Och kommer väl i junglen ofta är ni. Ja, ja. Hade vi väl lösen kallt där är ni mot räntan där så heter hon väl bättre. Det en lojal känsla man sent vi att man är nöjd men alluka väl så jag vet att kunna göra bättre till allt. Hur vill du kvar vänner här till det som mot Israel nu? Lära dig. Migdain. Så vänner jag vet faktiskt inte något ont där. Jag vet inte men jag tycker att män för in vi en gång geist och så bara för in att göra det bästa så måste bara söka hur länge det räcker. Så det är nästan ja, nu vet jag inte något ont där, men nummer 20 av världsranklistan hon spelade här det och det var lycka vi. Så det kanske inte och nog sagt att det går vant och ganska center bättre utslut mot Israel. Jag vet inte, det får det så jag vi får gå sen och rinna, det var vet.